Hej och välkommen till mig. Jag var här om dagen och åkte båt till Danmark. Då köpte jag den här. Weihsteiner. Som ni hör så är jag lite förkyld. Jag blev typ förkyld i natt. Så får vi se hur mycket jag känner. Den här ligger på 4,8%. Så den är inte jättestark. Tänkte om det stod någonting på svenska. Den här är ifrån Tyskland i alla fall. Och den finns på bolaget. Men jag tror bara att den är beställningsbar på bolaget. Och då finns den i flaska. Alltså glasflaska. Och då tror jag att det är jag tryckt tre lite någonting. Den här var ljus. Den var nästan för ljus, jag vet inte. Känns det som typ Carlsberg någonting. Jag har faktiskt aldrig druckit den här innan så det ska bli lite kul kanske. Testa på var häromdagen på IKEA och köpte på nya glas. För det kan ju vara roligt att dricka cola eller något annat i andra glas också, då man har någonting att välja på. Vi tar väl och luktar på den här och ser hur mycket jag känner. Luktar ungefär som typ kanske Carlsberg åt det hållet. Lite såhär mer sötsliskeöl kanske. Den här var smakar lite åt bitburgerhållet, men inte lika söt. Nu känner inte jag extremt mycket för att jag är förkyld också, men jag tycker att den här var helt okej. Procenten ligger på 4,8 om jag inte sa det innan. Så den är ju inte jättestark. Vilket kan ju vara väldigt skönt. Jag vet att den här finns på vissa krogar kan ha den här. Sen finns den också i alkoholfri på vissa krogar. Bolaget säger maltig smak med inslag knäckebröd, honung, örter och citrus. Jag tycker inte den här smakar som en tråkig lager. Om vi tar liksom till exempel Carlsberg så är den väldigt söt. Jag tycker inte att den här är så extremt söt ändå. Jag tycker mer att den här har mer bra smak, kanske. Den är inte så sötsliskig, man säger så. Som vissa andra sorter kan vara, som innehåller honung till exempel. Honung och citrus, liksom. Det gör väl de flesta ölen, liksom. Men den har inte den här basen, kanske. Jag vet inte om det är rätta ordet heller, men ni förstår säkert vad jag menar. Men hoppas att ni tyckte om den här videon. Ha det så bra. Hej då!